Hultingen i ett kolsvart rum. Rosenhalska rummet. Det är ett starkt ljud. Låga frekvenser, höga frekvenser. Hela registret. Dånande. Man ser ingenting i rummet. Mer än ett par ljuspunkter. Jag fick veta av konstnären själv att man får treva sig fram i det här mörka rummet med hjälp av händerna. Det är spännande.